För oss campare så är Punta Sabbioni en perfekt utgångspunkt. För här finns nämligen ett 10-tal campingplatser inom bara några kilometers avstånd. Bland annat Miramares som vi befinner oss på. Och bäst av allt, ett stenkast bort så går båten till en av världens vackraste städer. Eftersom det är Venedig vi är på väg till så känns det helt naturligt att börja dagen med en vattenbuss eller vaporetto. Turen från Punta Sabbioni tar cirka 30 minuter. Mitt tips är att man kliver av vid Piazza San Marco och tar hissen upp i Campanile. Från det höga klocktornet så har du en underbar utsikt över Venedig och får en bra känsla för hur staden och dess 170 kanaler och 450 broar hänger ihop. Det är faktiskt folkslaget barbarerna vi har att tacka för Venedigs existens. Under 600-talet så invaderade man den italienska nordkusten, vilket fick invånarna att fly ut till öarna. Där byggde man så småningom upp ett eget rike som bestod av skickliga köpmän, hantverkare och konstnärer. Och det är resultatet av deras framgångar som vi kan njuta av idag. Sjörepubliken Venedig kallades länge för La Serenissima, som betyder ungefär den upphöjda. Men ironiskt nog så är det just bristen på höjd över havet som är det största hotet mot staden. Överallt så ser man spänger redo att sättas in när havet trycker på. Den populäraste attraktionen är, föga förvånande, att åka gondol. En farkost som används för passagerartrafik i 900 år. Att hantera dessa asymmetriska farkoster med hjälp av endast en vickande åra är en utmaning. Och det tar mellan 4 till 6 år att bli en skicklig gondoliär. Om man nu inte vill betala fullt pris för en gondoltur som det kan sträckas upp mot 1000 kronor så finns det faktiskt ett billigare sätt och ändå kunna säga att man har åkt gondol. Det kallas för tragetta och det kostar 2 euro. Färden med dessa flytande övergångsställen tar bara 2 minuter. Gondoltur, check. Hur mycket man än förbereder sig så är det svårt att inte baxna när man ser hur vacker staden är, men också hur otroligt mycket turister det är här. Men då har jag 2 tips. Det ena är att ge sig in i bakgränderna. Gå lite vilse. Och det andra är att stanna kvar efter klockan 6 när de stora busslasterna har åkt hem. För då känns det i alla fall som att du får ha Venedig för dig själv. Nästa morgon tar vi husbilen från de lägsta delarna av Italien till de högst belägna, Dolomiterna. Det tar bara 3 timmar och vägen dit är fylld av makalösa vyer, som i alla fall jag har svårt att se mig mätt på. Och som om inte det vore nog så är det här vi hittar en av världens kanske bästa campingplatser. Caravan Park Sexton ligger 1520 meter över havet och är som en vanlig camping, fast med extra allt. Tomterna är större, utrustningen modernare och utsikten svårslagen. Priset är också högre än vad du betalar på en standardcamping, men jag tycker att man ska unna sig en natt eller 2 bara för att skämma bort sig själv och sin husbil. Bokar du en lyxplats på Sexton då medföljer några riktigt sköna bekvämligheter. Bland annat så får du ditt eget badrum och dessutom den här smarta plinten bakom mig där du tömmer gråvattnet, toavattnet, du kopplar in elen och så får du färskvatten. Också stugorna är något alldeles extra.
Caravan Park Sexton har öppet året om och när det gäller campingtomterna så finns de i storlekar från 80 och upp till 250 kvadratmeter. På anläggningen har du tillgång till 3 restauranger och ett spacenter. Garda är Italiens största sjö och en sevärdhet i sig med sina mysiga kustsamhällen och storslagna residens. Men vi har kommit hit för att det är här vi hittar distriktet Valpolicella som producerar några av Italiens mest namnkunniga viner, däribland Amarone. Redan för 2000 år sedan så började romarna göra vin på torkade druvor. Istället för att plocka in druvorna i september-oktober så lät man klasarna hänga kvar på vinrankerna i några månader. Processen har sedan dess förfinats fram till de Amarone-viner vi känner idag. En vintyp som vi svenskar tycks älska. För bortser man från bag-in-box så står Amarone för 45% av allt rödvin över 150 kronor som säljs i Sverige. Med GPSen i högsta hugg så är det sedan en enkel match att ta sig runt bland traktens vingårdar för att provsmaka och lära sig mer om hur det går till att göra dessa kronjuveler. Och hittar man något som man gillar så finns ju goda stuvmöjligheter. Jag tänkte ta er med till Massimago, en prisbelönt tillverkare i östra Valpolicella som sticker ut från mängden på flera sätt. Bland annat för att man som gäst har möjlighet att bo över på vingården i vackra lägenheter med plats för sammanlagt 18 personer. Dessutom så drivs företaget av en ung tjej. Camilla Rossi Chauvenet klev in på vinarenan 2003, blott 20 år gammal. Då har hon bestämt sig för att förvandla släktens nedgångna vinodlingar till en välmående toppproducent. 2004 gjordes blygsamma 1000 flaskor. Idag odlar hon 11 hektar och producerar 45 000 flaskor om året. The greatest part of making a good Amarone is selecting the grapes. It's absolutely the most important thing, but it's even the funniest and the most interesting part. Select the different properties, different parcels, and understand how a single parcel could give you a completely different taste. If I could be a painter, my big painting could be the Amarone and the colors would be the parcel. Druvorna till Amarone-vinet skördas för hand i september och läggs därefter i en stor lagerlokal där fläktar ser till att luften hela tiden cirkulerar. Denna metod kallas för appassimento och här får druvklasarna ligga i cirka 3 månader tills de har förlorat 40% av sin vikt. Vinet lagras därefter på franska ekfat under 2 år och slutligen 12 månader på butelj. I really think that the food matching is not so important with Amarone because I think the perfect match should be people. Should be the right people at the right moment with the right emotional sensation, emotional time. In a business dinner or a romantic dinner, the same wine is gonna taste completely different. Om man en gång druckit ett Amarone så kommer man sannolikt ihåg det. Jag skulle beskriva det som en jättelik björnkram som ser till att varenda smaklök bjuds på ett koncentrerat vinfyrverkeri. När det gäller campingplatser så finns det mycket att välja bland. Jag checkar in på Le Palme Camping som erbjuder 110 tomter på mellan 50 och 100 kvadratmeter. Så mindre ekipage är att föredra. Här finns också ett 60-tal stugor som håller bra standard. Anläggningen är terrasserad och sluttar ner mot Gardasjöns vida vyer. Stranden är kanske inte något att skriva hem om, men utsikten är storslagen. Då har jag varit nere i byn och handlat lite godsaker. Det blev prosciutto-skinka och parmesan. Vi ska göra en liten snacksbaserad maträtt idag och låta vinet stå i fokus istället. Vi börjar med att lyfta upp skinkbiten på skärbrädan. Och så tar vi lite pesto
brer vi ut det på skinkan. Så. Grissini, de här brödpinnarna. Tar en sådan och lägger den här. Och så rullar vi ihop det så vi får det som en liten klubba. Sådär, då har vi en klar. Då är det bara att fortsätta. Och så tar vi parmesanen och så bryter jag bort bitarna med kniv. Så får de bli så stora som de själva vill bli. Och så på med lite oliver. Så där har ni kvällens snacks. Det blir grissinistickor med pesto, oliver och parmesan. Och så naturligtvis ett gott Amarone. Tack så mycket för att ni har varit med oss på resa genom norra Italien. Jag hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Under vår resa i Italien så besökte vi Venedig. Vi bilade runt i Dolomiterna och besökte vingården Massimago. Anläggningarna vi bodde på heter Camping Miramare, Caravan Park Sexten samt Le Palme Camping.